Igår var en tung kväll, det blev blödigt, vi snackade om min barndom. Alltså den handlar ju om min mors bortgång liksom, och det som var lite fint var att vi hade det gemensamt. Vi har föräldrar som liksom har gått bort och fick bonda i det lite. Nu innan det är för sent, minns ikväll.